Efter att maten har varit i magsäcken kommer den vidare till tunntarmen. Vad som händer där, det är vad vi ska ta och titta på nu. Bara för att du ska vara med på var vi är någonstans så tittar vi lite på den här översiktsbilden igen. Maten kommer alltså ner genom matstrupen här och bearbetas i magsäcken där framförallt proteiner bryts ner. Och sen pytsas den ut lite i sänder i tunntarmen som börjar här och sen snirklar sig fram och tillbaka ända tills den når tjocktarmen här. Då tar vi och skriver lite om det där också. Längden på tunntarmen varierar ganska mycket mellan till exempel långa och korta individer, men den ligger på ett ungefär mellan 3 och 6 meter hos en vuxen människa. De allra första decimetrarna av tunntarmen kallas för tolvfingertarmen och den ska vi alldeles strax titta extra noggrant på. Men först ska vi kolla lite närmare på fysiologin. Och nu är det så här att här kommer en bild som jag ska fylla i lite namn i. Och samma bild finns i ett dokument som du kan ladda ner och skriva ut. Länken finns i beskrivningen så att du kan hänga med och fylla i samma grejer i dina anteckningar. Nå, vi börjar i alla fall med att fylla i det vi redan är bekanta med. Först har vi matstrupen här uppe som leder ner till magsäcken. Och magsäcken går över i tolvfingertarmen här, precis som jag sa alldeles nyss. Nu fyller vi några organ som inte har direkt med matsmältning att göra men som ändå är med i bilden. Vi har höger och vänster njure och här uppe sitter mjälten. Levern är det stora organet här. Man brukar kalla den för kroppens största körtel. Den är mycket viktig för bland annat matsmältningen. Även gallblåsan och gallgången som leder ut i tolvfingertarmen är viktiga för matsmältningen. Hur? Men det är ju det vi ska titta på nu. Galla, det är en gulgrönaktig vätska som bildas i levern. Den samlas i gallblåsan. Från gallblåsan trycks den ut via gallgången och in i tolvfingertarmen. Det bildas mellan en halv till en liter galla varje dag och det allra mesta av innehållet i den återtas till kroppen igen småningom i tarmen. Men vad innehåller då gallan? Jo, för det första innehåller den bilirubin som är en brunaktig rest från gamla röda blodkroppar som bryts ner i levern. Det är också bilirubinet som ger avföringen dess karaktäristiska färg. Sen innehåller gallan en massa gallsalter och det är nästan det viktigaste. Gallsalterna fungerar på samma sätt som tvättmedel, det vill säga de gör att fetterna kan finfördelas och lösas. Det behövs för att enzymerna som bryter ner fettet ska kunna komma åt. Gallsalterna tillverkas av kolesterol. Den översta av modellerna här är utav en kolesterolmolekyl och den understa är av ett gallsalt som kallas kolinsyra. Och nu vill jag faktiskt att du tänker dig tillbaka till kemi 1 och kemisk bindning en stund. Den här ovansidan med bara en massa kol och väteatomer är fettlöslig och binder gärna till fettpartiklar. På undersidan av molekylen sitter det lite syraatomer som gör att den sidan blir polär och gärna löser sig i vatten. Det gör att gallsaltet kan binda till fettpartiklar och sen hålla dem lösta i vattnet. Galla utsöndras alltså för att lösa fettet i maten. Om man äter fettrik mat så kan det så att säga bli lite för mycket av det goda och det kan bildas gallstenar som sätter sig i gallgången. I värsta fall får man operera dem. Nu fyller vi i den sista strukturen här, nämligen bukspottkörteln. Vi skriver direkt om den att den producerar bukspott eller pankreasaft som det också kallas. Den utsöndras precis som gallan till tolvfingertarmen. Du producerar mellan en halv och två liter bukspott varje dygn. Bukspottet fyller flera funktioner. Bland annat är det basiskt så att det neutraliserar magsyran. Sen innehåller bukspottet också en mängd enzymer. Bland annat finns där amylas som bryter ner polysaccharider, till exempel stärkelse, till maltos som är en disaccharid. Och där finns ett enzym som kallas lipas som bryter ner fetter till glycerol och fettsyror. Och sen finns det en rad enzymer som bryter ner proteiner i födan till mindre bitar och till slut till enskilda aminosyror. Resten av tunntarmen utsöndrar en vätska med enzymer som kallas för tarmsaft. Ungefär 2 liter varje dygn utsöndras av epitelcellerna i tarmväggen. Några av enzymerna är maltas och laktas som bryter ner disaccharider till monosaccharider och dipeptidas som bryter ner dipeptider till enstaka aminosyror. Därigenom avslutas nedbrytningen av födan. Tunntarmen jobbar hela tiden genom peristaltiska rörelser.
Det är glatt muskulatur som knådar och kramar tarminnehållet framåt, ungefär som när man klämmer på en kaviar eller tandkrämstub. Vad glatt muskulatur är för någonting pratar jag mer om i min videogenomgång om muskelvävnader. Men peristaltiken ska jag försöka förklara lite mer med hjälp av en bildserie. Du behöver inte rita av den. Här har vi tarmen och lite föda i den. Musklerna kring tarmen klämmer åt den här. Och genom att klämma trycks födan neråt, så här. Och så här. Tunntarmen tar som sagt upp alla näringsämnen som kommer från den nedbrutna födan. Det kan den göra för att den är så himla väckad. Jag ska visa lite bilder för att förklara ordentligt. För det första är insidan av tarmen veckad på det här sättet, upp och ner lite som en skrynklig matta. På väcken sitter det utskott som kallas för villi. Här ser du det uppförstorat. Villi är täckta av celler som dels utsöndrar tarmsaft och dels tar upp näringsämnena. I varje villus sticker det in lymfkärl och blodkärl. Jag pratar alldeles strax mer om dem. Men vi ska ta och förstora upp cellerna på tarmens insida ännu mer. Ser du här att varje cell har en massa små utskott, så kallade mikrovilli, som förstorar tarmens yta ännu mer. Det gör att tarmens yta blir mycket stor och att den ser luddig ut om man tittar på den med blotta ögat. Och det kallas faktiskt också för tarmludd. Här kan du nu se några bilder som visar hur det hela ser ut i mikroskop. Längst till vänster hur väcken böljar upp och ner och sen hur väcken är uppdelad i villi. Och längst till höger en elektronmikroskopbild av ytterkanten av en epitelcell och med alla utskotten som bildar mikrovilli. Du har redan skrivit att tarmen är veckad på tre nivåer. Vi lägger till att det är väck som är uppdelad i villi som är uppdelad i mikrovilli och allt sammans bildar tarmludd. Tunntarmens yta blir stor, ungefär 30 kvadratmeter, vilket gör att det är lättare att ta upp alla näringsämnena. Socker och aminosyror tas upp av epitelcellerna i tunntarmen och transporteras över till blodkärlen som finns i varje villus. Fetter transporteras istället över till lymfkärlen. Detta sker ofta genom aktiv transport, alltså en slags pumpar. Sist, men icke minst, ska man komma ihåg att det tas upp mycket vätska i tunntarmen också. Det allra mesta av vätskan som utsöndras i galla, bukspott och tarmsaft tas upp igen i tunntarmen. Det upptaget sker huvudsakligen genom diffusion eftersom vattenkoncentrationen inne i tunntarmen blir högre ju mer av näringsämnena som transporteras in i epitelcellerna i tarmen. Några ord nu om längden på tarmen. Gorillan här är inte tjock utan den har en lång tunntarm. Det är för att gorillan är en växtätare och växtdelar är rätt så svåra att bryta ner. Men med hjälp av långa tarmar kan födan stanna längre i magen och hinna brytas ner ordentligt. Om man är en liten kanin har man inte plats för att ha en stor tunntarm, så man får istället låta maten passera genom tarmsystemet två gånger. Japp, kaniner är koprofager, det vill säga bajsätare. De äter sitt eget bajs för att kunna bryta ner cellulosan i gräset ordentligt. Ett annat sätt att lösa det problemet är genom att idissla maten. Det betyder att till exempel kossan här stöter upp lite av den halvsmälta födan åt gången, tuggar igen och sväljer ner det en gång till så att det kan brytas ner ordentligt. Ett lejon däremot, som du ser här, är ju en köttätare så den behöver inte alls ha lika lång tarm. Vi människor då? Hur är det med oss? Jo, vi är ju allätare, men framförallt så tillagar vi vår mat. Det gör också att den blir lättare att bryta ner och vi behöver inte ha så mycket tarmar. Vi tar lite anteckningar på det. Växtätare äter växtdelar som innehåller cellulosa som är svår att bryta ner. Därför behöver de ha en lång tunntarm eller ägna sig åt koprofagi eller idissling. Köttätare äter kött som är mycket lättare att bryta ner och därför har köttätaren kort tunntarm. Vi människor tillagar som sagt maten vilket gör den lättare att bryta ner. Därför har vi faktiskt en relativt kort tunntarm. Och det här tycker jag är intressant, för vi människor har faktiskt evolverat till att laga vår mat. Vi skulle faktiskt inte klara oss på att bara äta råa frukter, grönsaker eller så. Och att vi lagar vår mat har också lett till att vi har fått tillräckligt med energi för vår stora energikrävande hjärna.
Det sista vi gör nu är att titta på vad som händer med de upptagna näringsämnena. Fetter transporteras alltså via lymfkärlen som går samman till större och större lymfkärl och till slut tömmer de sig i blodomloppet nära hålvenen. När de kommer ut i kroppens celler så klipps fettsyrorna upp i små bitar som sen förbränns i citronsyracykeln eller används som byggstenar i cellens ämnesomsättning. Sockerarterna som togs upp i blodet leds in i levern via portvenen. Då måste jag visa lite också hur det ser ut. Här nere kommer portvenen in i levern med blod från tarmarna. Och levern tar hand om nästan allt sockret i blodet och bygger ihop det till glykogen. När blodet lämnar levern via levervenen här så har den blodsockerhalt på ungefär 0,1%. Det är samma som det är i resten av blodsystemet. Sockret lagras alltså som glykogen och sockerhalten i blodet efter levern är alltid ungefär 0,1%. Aminosyrorna och resten av näringsämnena transporteras via portvenen och levern ut i resten av kroppen. Det som händer efter tunntarmen är att icke-nedbrutna rester överlämnas till tjocktarmen ungefär här. Men det får du höra mer om i nästa videogenomgången.